mitt namn är Daniel Vredenberg och jag jobbar som lösningsarkitekt på Society. Jag är dessutom ansvarig för den paketering som vi kallar Society Kickstart for Microsoft Dynamics 365 Upgrade Track, som jag kommer berätta mer om alldeles strax. Jag tänkte prata lite om vår paketering utifrån tre olika punkter. För det första, vad innebär Society Kickstart for Microsoft Dynamics 365 Upgrade Track? Och hur levererar vi det och varför tycker vi att det är ett bra erbjudande för våra kunder? Om vi börjar med den första delen, vad innebär Society Kickstart för Microsoft Dynamics 365 Upgrade Track? Bilden bakom visar Dynamics-familjen samt de relaterade kringprodukterna.